Det är ring. Hur kan jag lära dig att du ska göra det? Jag ska göra det. Jeg går nemlig ikke med. Det er fint, det går op på sikkert. Porque así un poco que estén en el sitio, la verdad es una bonita que tengo. Que tenemos a veces de frío, pero a poco todo. Ha!